en strålning som jag nu ska prata om, det handlar om joniserande strålning och det är inte strålning från mobiltelefoner eller kraftledningar eller TV-apparater utan det här är strålning från processer i atomkärnan, till exempel radioaktivt sönderfall och den strålning som kommer ut ifrån det. Hur mäter vi det och varför vill vi mäta det? Det kan finnas många anledningar till det vi vill mäta. Till exempel att vi vill säkerställa att det är säkert att vara i ett visst utrymme, att vi håller oss under en viss nivå. Det kan vara så att vi använder det för att mäta olika saker. Vi kanske vill märka ämnen med radioaktiva isotoper för att se hur de transporteras i naturen eller tas upp av växter. Och sen så kanske vi vill genomlysa med joniserande strålning som vi gör till exempel när vi röntgenfotograferar. Det finns egentligen tre stycken huvudsakliga sätt som vi mäter joniserande strålning på. Det är med scintillationsdetektorer där vi gör om strålningen till ljus. Det är med gasdetektorer där vi låter strålningen jonisera i en gas och sen kan vi också använda halvledardetektorer med halvledarteknik. Och de här olika metoderna har lite olika tillämpningar och olika eh, sätt att, att användas på. Jag ska gå igenom dem lite mer i detalj. Scintillationsdetektorer, där omvandlas den joniserande strålningen till ljus och bilden som, som ni ser här det är fluoroserande glas som står i ultraviolett ljus. Där omvandlas det ultravioletta ljuset till synligt ljus, grönt ljus. Och det är en ganska vanlig egenskap i material. Och på samma sätt kan ioniserande strålning omvandlas till ljus som vi kan se. Och egentligen så skulle man kunna då ta, det här en detektor, en, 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 en scintillationsdetektor eh, som är riktig så att säga, en kristall. Egentligen skulle vi kunna sätta den i ett mörkt rum och titta på den och se om vi ser några ljusblixtar men vi använder elektronik för att samla in ljuset och göra en elektrisk puls. Och den här pulsen då som svarar mot det insamlade ljuset den ger information om hur, vilken energi strålningen har, det är egentligen hur, hur långt den går i material ofta. Och hur många pulser vi får per sekund, det talar om hur mycket strålning, alltså intensiteten i strålningen. Scintillationsdetektorer är ganska bra detektorer, On-round-detektorer, de går att använda i en mängd olika tillämpningar. Inte jättenoggranna men ofta tillräckligt noggranna. Gasdetektorer, ja eh, Kanske har ni hört talas om räknare Det är en detektor av typ gasdetektor. Där har man en behållare med gas i. Strålning som kommer in där joniserar, bildar alltså elektroner och joner i gasen. Och sedan så ligger det ett elektriskt fält över den här behållaren. Ofta har man en, mitt, en liten cylinder i mitten och sen har man ett hölje och de där två ligger på olika spänning och så dras elektronerna och jonerna i gasen och det blir en elektrisk puls. Och på samma sätt här så får vi information om strålningen både utav energin på strålningen, hur hög pulsen är och hur ofta pulserna kommer talar om hur mycket strålning som finns. De här gasdetektorerna är ganska billiga att producera och det är ett enkelt verktyg för att se om det finns strålning eller ej den klassiska Geiger-Müller-räknaren. Ofta så använder vi detektorer i dosimetrar, eller dosmetrar som det också kallas. Det är verktyg som vi använder ofta som man går omkring och bär för att se om det finns strålning eller ej. Och en sån här dosmeter, ett mätinstrument, den räknar antalet pulser per sekund och så ger den ett visarutslag som är proportionellt mot det. Men det tar en liten stund för varje puls att räknas och det betyder att sådana här dosimetrar, de har en övre gräns för hur mycket strålning som de kan registrera. Kommer pulserna för tätt så börjar vissa pulser att inte räknas. Och det betyder att det finns en övre gräns och hur gör vi då när vi har en här dosmeter och ska mäta ett okänt prov? Och om vi går fram då till det okända provet och sätter på dosmätaren då finns ju risken att strålningen är alldeles för hög och att vi missar vissa eh, pulser. Utan det sätt som man gör det är att man stannar en bit ifrån det här okända provet man vill mäta på, sätter man på dosmätaren och sen när man går närmare då den här strålkällan så ska dosmätaren visa stör högre och högre värden och då vet man att man gör rätt. Den sista typen av detektorer som jag ska prata om det är halvledardetektorer. Det är en backspänd -diod, diod. En diod, det vet ni det är en elektronikkomponent, en halvledarkomponent som bara leder ström i en riktning. Här sätter vi på spänningen åt fel håll och då går det ingen ström genom dioden. Istället så bildas det i mitten på dioden ett område som är utarmat på laddningar, där finns inga laddningar eller joner. Och kommer strålning in i det utarmade området då bildas det väldigt lätt mycket laddningar och elektronhål som det heter. Och de där samlar man upp och gör en elektrisk puls av. Den här halvledardetektorn det är den som används ofta i riktigt noggranna mätningar där man tar upp så kallade spektra och på bilden här vid sidan om så ser ni ett sånt här spektrum där man har på x-axeln, den horisontella, där har man energin på strålningen och på y-axeln så har man hur mycket strålning det finns. Och just den där Bilden den visar att det finns en topp där, så det finns en viss strålningsenergi där det är väldigt mycket strålning. Och det är karaktäristiskt för just det här radioaktiva sönderfallet, att skicka ut strålning med just den här energin. Och på så sätt så kan vi analysera prover och analysera vad det är för källa till strålningen. Halvledardetektorer är jättenoggranna, de är känsliga men de är också dyra och ömtåliga så att de används oftast mest i labbmiljö där vi har det riktigt kontrollerat. Vi, varför vill vi mäta då? Vilka tillämpningar har vi? Jo, strålskydd är en ganska naturlig eh, tillämpning när vi vill se om det finns strålning eller ej. Och den joniserade strålningen som vi har den består egentligen av tre typer utav strålning. Alfastrålning, betastrålning och gammastrålning. Alfastrålning, det är heliumkärnor och de stoppas väldigt lätt, De stoppas utav ett papper. Betastrålning stoppas också ganska lätt utav plast eller tunn aluminium. Gammastrålning däremot, den är mer svårstoppad, den går tvärs genom papper, den går tvärs genom plast, tvärs genom trä, tvärs genom biologiskt material. Och vill vi stoppa den, då måste vi ha bly eller tunga ämnen. Och då förstår ni att en sån här dosimeter som jag har här och mäter strålning med, den kan bara mäta gammastrålning därför att alfa och betastrålningen den tar sig aldrig igenom det här plasthöljet. Men gammastrålningen är ganska lätt att mäta på. Och här har vi ju en sån här klassisk tillämpning utav gammastrålning. Gammastrålningen den går tvärs genom mjuka material men stoppas utav material med hög densitet och det gör den väldigt bra för olika typer av mätningar. Vi kan ge, lysa igenom industriella komponenter, vi kan lysa igenom betong för att för kanske försöka hitta sprickor. Och här på bilden så ser vi bakdelen av en råtta. Då har vi lågenergetisk gammastrålning, så kallad röntgenstrålning. Som visar då eh, skelettet i baken på råttan. Den går tvärs igenom mjukdelarna men gamma strålningen stoppas då utav de lite högre högdensitetsdelarna, det vill säga benen. Vi har en annan typ av strålning också, neutroner. Ni vet att atomkärnan den består av protoner och neutroner. Protonerna de är positivt laddade och neutronerna de har ingen laddning utan är neutrala. Men de där kan skickas ut i form av strålning och neutronstrålning den på något sätt eh, motsatsen till gammastrålning. Neutroner går ganska lätt genom tunga material som bly, järn, tunga metaller, men stoppas utav vätehaltiga material som plast, som vatten, trä, biologiskt material. Och här ser ni samma råtta, bakdelen på råttan. Eh, Dels med röntgenstrålning där man ser skeletten men också med genomlysning med neutroner där neutronerna går tvärs igenom skelettet men däremot stoppas av blodkärl och muskler och där ser vi, kan se hur blodkärlen ser ut i bakdelen på råttan. Så det här är två kompletterande tekniker som vi kan använda i olika tillämpningar. Ofta när vi mäter så vill vi mäta utsläpp eh, i miljön. Och, eh, ofta handlar det om kärnteknisk verksamhet, det vill säga till exempel utsläpp, där vi vill se, har det kommit ut någonting från kärnteknisk verksamhet, alltså kärnkraftverk, eller också atombombsprover. i en reaktor, i en kärnreaktor där vi klyver uran, där bildas det en mängd olika sorters ämnen. Och jag har en bild här, en liten graf på sannolikhetsfördelningen två olika nuklider. En nuklid det är en speciell uppsättning protoner och neutroner. Eh, och det är inte meningen att vi ska fördjupa oss i den här bilden. Det enda jag vill visa här det är att vi gör ganska många, en massa olika ämnen i en kärnreaktor. Somliga utav de ämnena är radioaktiva och sönderfall med radioaktivt sönderfall. Och somliga utav de där ämnena har också så lång halveringstid att de ligger kvar ett tag ute i naturen och vi kan mäta på dem. Ett av de ämnen som, som har ganska lång halveringstid, 30 år, det är cesium-137. Bilden här visar en mätning med en halvledardetektor på cesium-137 och ni ser att den har en distinkt topp på 662 KEV. Vi behöver inte fördjupa oss i de exakta mätetalen utan det viktiga är att cesium är väldigt lätt att mäta på. Och att det är väldigt lätt att känna igen. Så att här har vi ett ganska lätt sätt att spåra till exempel kärnkraftsolyckor eller atombombsprängningar. Och vi kan komma ihåg det lite grann för vi ska se en tillämpning av det här ganska så snart. Nukleärforensik, det är att vi vill använda kärntekniska mätmetoder för att tala om ett provs historia och ursprung. Ofta så har det där rättstillämpningar, alltså det kan finnas legala tillämpningar. Det, där. det kan vara att vi vill övervaka att ett land följer de åtaganden de ska ha vad det gäller kärnteknisk verksamhet, inte släpper ut någonting, inte gör atombombsprover i onödan. Det kan vara smuggling och det är en ganska stor eh, tillämpning. I containerhamnen här i Göteborg till exempel, där har vi detektorer som ständigt är på för att se om det finns strålande material som försöker smugglas in i containrarna. Vi kan mäta på miljöprover för att se om det har skett illegal dumpning och det finns olika typer av analyser och mätningar som vi skulle kunna göra. Och en av de här mätningarna som kanske är mera spektakulär det är de så kallade Jeffersonflaskorna. På vinaktioner för ett tag sedan så såldes så kallade Jefferson-vinflaskor, det vill säga vin som sades tillhöra den tidigare USA-presidenten Thomas Jefferson och att de då härrörde från 1700-talet, det vill säga väldigt, väldigt gammalt vin. De här flaskorna, som av de här flaskorna såldes för upp mot miljoner. Men man blev ganska misstänksam mot det här vinet för att det verkade inte vara riktigt så gammalt, det var ovanligt välbevarat. Och det man gjorde det var att man mätte med halvledardetektorer på innehållet. Cesium-137 det kommer vi ihåg, det hittade man i flaskorna. Men cesium-137 fanns det inget av på 1700-talet när det här vinet skulle ha buteljerats, för det kom först senare, tillverkades av människan och spreds lite grann i små mängder, men lite, lite grann med de första atombombsprängningarna. Och vin producerat efter de första atombombssprängningarna innehåller cesium-137, precis som de här Jeffersonflaskorna gjorde. Men vin som är buteljerat före det ska inte innehålla något cesium-137 så här kunde man direkt avslöja ett brott faktiskt med hjälp av mätmetoder som, som när vi mätte strålningen. Och detta var ett exempel på hur strålning används i praktisk tillämpning. Och strålning används i många tillämpningar nu, både medicinskt, både för att diagnostisera och för att behandla. används i industriella tillämpningar för att mäta olika saker. Och används mer och mer ute i industrin och också för att kartlägga miljön. Det var vad jag hade att berätta om att mäta strålning. Och Jag hoppas att du har haft lika kul som jag har haft. Tack så mycket.